Därför att det är ett sånt sällsynt vedervärdigt system. Att på grund av människors hudfärg dömer dem till en mycket sämre tillvaro. Och det är en skam för världen så länge detta består. 90 000. Ja, det är mord på Sveavägen. Det var en slakt. Och det var en slaktare. Det var bödeln som visste precis vad han ville. Han blev inte skjuten som statsminister. Han blev skjuten som privatperson. Polisen säger att mordet av allt att döma var mycket noga planlagt. Och alla personer med walkie-talkies på varsin sida om Sveavägen som man hör liksom... Jag trodde att man i mordutredningar alltid gjorde bandade förhör med de väsentliga personerna som har funnits på platsen och som är viktiga. Makalöst ointresse. Och det är klart att man försöker liksom suggerera sig fram till att få ihop bilderna om hon var säker på att det var dem så... vill man ju få det att överensstämma med sitt eget vittnesmål. När sanningen om det här kommer fram så kommer det svenska samhället att förändras i grunden. Sydafrika, vilket jag personligen tycker är ett ganska intressant uppslag med tanke på att det är en ganska konkret motivbild. Det pratas mycket om Sydafrika och det är flera personer som har tagit kontakt med oss och haft intressanta synpunkter på det här uppslaget. Fick Craig veta att Palme var nyckelpersonen i att ena sydafrikanska anti-apartheid-rörelsen. Det var min tanke och det har jag trott alls sedan dess. I förra delen gick vi igenom ett mycket tänkbart och rimligt scenario baserat på många av de uppgifter vi har fördjupat oss i under hela säsongen. Med tanke på alla tidigare framgrävda uppgifter om att Craig planerat mordet på Olof Palme under så lång tid, infiltrerat parets vänner på Kreta för att lyckas komma nära Olof i en oanande situation, där Craig har placerat en yrkesmördare, som iskallt slaktade vår statsminister effektivt en kall februarinatt 1986. Vi har tidigare lyft fram hur skytten blev omhändertagen av Säpo, men att Craig via ett vittnesmål, mycket avslöjande, betedde sig märkligt på flera sätt. I samband med flygresan till Göteborg, dagen efter mordet. Baserat på allt detta, så finns det stora rimliga slutsatser att dra, att Craig aldrig hade fått reda på att Olofs dubbelspel i Sydafrika egentligen innebar, att de var på samma sida. Västs sida. Är det då inte så svårt att se hur många delar av det svenska samhället, som har haft motiv och intresse att mörklägga mordet? Men att svenska myndigheter avsiktligt, medvetet och arrangerat fick en oskyldig syndabock fälld för mordet kommer aldrig att glömmas bort. Det måste uppmärksammas och åtgärdas för att förtroendet för rättssystemet ska kunna byggas upp igen. I denna del vill jag försöka summera mycket av det material som legat till grund för framstegen och avslöjandena i utredningen genom att avslutningsvis ge Expressen en stor eloge för alla de redovisade artiklar de skrev i samband med att de kockbomben släpptes i Sydafrika. Utan dessa artiklar hade det varit omöjligt att på ett bra och samlat sätt redovisa många av de viktiga och relevanta händelserna som har med Craig, Sydafrika och mordet att göra. Som vi tagit upp tidigare blev tidningen sedan stämd av Anthony White för utpekandet, som troligen inte alls brydde sig om vad det stod i svenska tidningar, men med ett troligt totalt uppbåd av socialdemokratiska företrädare skulle det maktfullkomligt genomföras för att fortsätta mörklägga hela historien. Att på detta sätt även tysta svensk media i de viktiga detaljer som media lyfter fram ligger såklart även det inom det som har med förtroendet för svensk rättssystem att göra. Men, i folkbildningens namn, och för att även lotsa andra intresserade i att försöka förstå hur vinklade uppgifter kan vara. Hur samma tidning både kan ta upp viktiga och relevanta detaljer, men samtidigt blanda upp dessa med rena villospår, så ska vi ta upp en uppgift och värdera den. Det blir en lektion i hur vi nu, när vi vet vad som egentligen hände, lätt kan detektera en fiktiv historia. Hur viktigt det är att värdera varje uppgift eller utsaga för sig. Hur viktigt det är att värdera varje detalj för sig. Hur viktigt det är att förstå en källa och vilka bakomliggande motiv källan kan ha för det som sägs och görs. Självklart också vilken roll en tidning och en journalist har att rapportera om allt detta.
Det handlar även mycket om att förstå hur en person, som avsiktligt ljuger, väljer att fokusera på en viss detalj för att idiotförklara ett resonemang och att slippa svara på andra mer konkreta uppgifter. Ett mycket vanligt sätt att blanda bort korten när det gäller utsagor. Vi kommer mest fokusera på att sammanfatta uppgifterna, förstå villospåret, men även effekten av det. Hela vägen från uppgifterna släpptes 1987 till de som Craig senare nämner, så fort han får möjlighet. Försök även att ha med det vi tidigare exemplifierat, när ingen verkligen försökte ta reda på eller redovisa varför Don Cox slängde ur sig orden som han gjorde i TRC. Att värdera uppgifter som borde finnas med, men som inte gör det. I artikeln i Expressen 4 oktober 96, som alltså bygger på uppgifter som en svensk informationschef vid FN:s flyktingkommission ger till Expressen, som i sin tur bygger på uppgifter från en källa med insikt i den sydafrikanska säkerhetstjänsten. Då ska mordpatrullen flugit till Luxemburg, där de splittrats och några åkt till Munken. De ska sedan ha tagit sig till Sverige i en ombyggd campingbil och återförenas i Sverige. Någon tysk skulle vara inblandad som såklart senare dog i en bilolycka. De skulle i Sverige ha roat sig med prostituerade så till den grad att regimen fick påminna om allvaret i situationen. Expressen fick sedan inte tag i informationschefen, som för övrigt knappt finns sökbar på internet. Men det framkommer senare att hon vid första tillfället arbetade för Svenska Dagbladet. Självklart finns en möjlighet att vissa delar kan stämma, men när man jämför dessa löst redovisade detaljerna och upprepning av en massa namn och märkliga kopplingar blir det nästan komiskt. Kom ihåg alla de verkligt verifierade uppgifterna vi har från Ryan Stander om vilka som var inblandade i mordet. Att någon ombyggd campingbil skulle vara stället Craig övernattat på istället för IPAs lokaler blir såklart bara komiskt i sammanhanget. Märk väl hur vilseledande uppgifter ska försöka uppfattas som mer trovärdiga för att de även nämner andra händelser, som morden på olika sydafrikaner, som går att kontrollera och att det då skulle göra den fiktiva historien mer trovärdig. Ett mycket enkelt sätt att genomskåda en lögnaktig utsaga. Att allt sedan kommer från en anonym källa via någon som man inte kan få kontakt med och som har arbetat på en svensk mörkläggande tidning ökar inte trovärdigheten direkt. Så uppgifterna om att Craig skulle ha kämpat i någon form använder sedan Craig som den superspionen han är för att löjliggöra uppgifterna om vad han skulle gjort i Sverige vid tiden för mordet. Som i Expressen när han säger: att jag skulle ha bott i någon polislägenhet eller setts i en husvagn vid Stockholm i kalla vintern 1986 är bara fantasier. Eller när Tor Sällström intervjuar Craig och han säger: en dag såg jag en tidningsartikel där det stod att mordet hade begåtts av Kuivuot under mitt befäl och att vi hade slagit läger i skogarna utanför Stockholm på vintern. En journalist frågade mig och jag svarade: ja, vi reste faktiskt landvägen från Afrika med kassbilar, hela vägen från Johannesburg. Vi körde i kassbilar till Sverige. Vi utförde operationen och ingen såg oss. Sedan sa han: du skämtar. Jag sa: snälla, gör mig en tjänst. De sa att det var Kuivuot folk. Jag sa att vi var tränade i ökenkrigföring och nu berättar du att vi åkte och tältade i skogarna utanför Stockholm mitt i vintern. Att ingen såg oss, att vi smög oss in i staden och dödade premiärministern och gav oss iväg. Och att ingen hittade ett spår. Det är faktiskt ganska bra. Förstår man att Craig som sydafrikansk polis bodde i IPAs lokaler vid tiden för mordet blir alla dessa villospår otroligt genomskinliga och tydliga. Det utnyttjar självklart då Craig för att göra sig lustig över detaljerna, så han helt idiotförklarar den som ställer frågorna. Då undviker såklart någon att ställa andra frågor om alla de andra vittnen som verkligen har sett Craig i Stockholm vid tiden för mordet. Det är även på detta sätt vi kommer att kunna förklara och lyfta fram mörklagda detaljer och omständigheter i världens största mörkläggning på ett statsministermord framöver.
Nu när vi har en bättre uppfattning om vad som faktiskt kan ha hänt. Eftersom vi i denna serie har använt oss väldigt mycket av uppgifter från Expressen vid tiden för att Don Kok-bomben släpptes i Sydafrika, så är det på sin plats att försöka ge en helhetsbild över alla märkligheter från Palmeskenutredningens sida som skedde i samband med det. För att slippa redogöra för alla artiklar i detalj använder vi oss av den sammanfattning som Expressen skrev den 6 oktober 96 om de första 10 dagarna. Nu har ni en mycket bättre koll på vilka detaljer som stämmer och inte stämmer, så ni kan förstå en bättre helhet i hur starka belägg allt detta är för en fortsatt mörkläggning med ett sydafrikanskt locket på från Palmeskenutredningens sida. Dokument, Expressen. Han kallades Ondskan själv. Det var ett öknamn som chefen för apartheidregimens dödspatruller bar med stolthet. Idag har det gått 10 dagar sedan Irene Donko sa att sydafrikanska agenter sköt Olof Palme. 10 dagar av utpekade mördare, berättelser om kommandoräder och attentat, hemligt svenskt stöd till ANC, superspionen som sågs i Stockholm, ja, till och med en svensk före detta polischef som bluffade sig in i ett fängelse för att genomföra ett eget förhör med mannen som säger sig kunna lösa statsministermordet. Expressen redogör här för Sydafrikaspåret och alla turer. Dag för dag, sedan agenterna började berätta. 10 dagar med Sydafrikaspåret. Torsdag 26 september. Klockan var 11.17 torsdagen den 26 september i högsta domstolen i Pretoria. Domaren Van der Merwe, advokaterna och åklagaren hade just kommit tillbaka från tepaus då den före statsterroristen Irene Don Kok levererade bomben. De fick samma död som Olof Palme. Han visste vem som mördade Olof Palme. Avslöjandet kom liksom i förbifarten. Don Kok frågades ut om 4 ANC-aktivister som hans dödspatruller likviderat. De fick samma död som Olof Palme, sa han. Han fortsatte och nämnde namn. Det var den sydafrikanske superspionen Craig Williamson, 49, som organiserade mordet. Irene Don Kok är en killer, ett samvetslöst avskum sett med andra ögon än rasisterna. Nu berättade han, plötsligt, och utan att ens åklagaren Anton Ackerman hade frågat. Stackars Anton Ackerman hann inte ens ställa några följdfrågor. Och sedan gick allt snabbt. Klockan 14.20 skickade nyhetsbyrån AFP ut ett telegram med rubriken Brådskande, apartheidstyrkor delaktiga i mordet på Sveriges statsminister. 10 minuter senare kom tidningarnas telegrambyrå i Sverige med Brådskande, Sydafrikas säkerhetspolis inblandad i mordet på Palme. Över hela världen spreds nyheten att Craig Williamson namngetts som hjärnan bakom skotten på Sveavägen. Craig Williamson, superspionen, fanns i Angola. Han är affärsman numera. Han trivs som fisken i vimlet av smugglare, äventyrare, agenter och lycksökare som försöker tjäna förmögenheter i Afrikas kanske rikaste land nu när inbördeskriget tagit en paus. Williamson gick inte att nå för en kommentar. En talesman för ANC krävde att Irene Don Koks utpekande skulle utredas i botten och i Stockholm förklarade Palmeåklagaren Jan Danielsson. Det kan bli aktuellt att en eller flera personer reser till Sydafrika för att vara med under förhören. Fredag 27 september. Expressen avslöjar att Säpo har uppgifter om att superspionen Craig Williamson var i Stockholm den 21 februari 1986, en vecka före mordet. Enligt tips fanns den dagen sydafrikanska agenter i publiken i Folkets hus när Olof Palme höll sitt sista tal om apartheid. Att han befann sig i Sverige kan jag bekräfta. Det vet vi att han gjorde, slår Jan Danielsson fast i TV4s Nyheterna. Craig Williamson själv är kvar i Angola och låter sig bara intervjuas av internationella nyhetsbyråer och Expressen. Jag förnekade all inblandning när de här anklagelserna dök upp för första gången 1989 och jag förnekar dem än idag igen.
Samtidigt fortsätter förhören med Ian Donkock i Pretoria och åklagaren får honom att säga: jag har förstahandsinformation om att Craig Williamson planerade och utförde mordet. Parlamentsledamoten Philip Powell berättade det för mig. Philip Powell är en inkatta senator, själv tidigare agent inom säkerhetstjänsten och en man som har inte till övers för Olof Palme, som öppet stödde inkattas dödsfiender i ANC. Jag har inte gett honom några informationer om mordet på Olof Palme, dementerar Powell på kvällen. Olof Palmes död var en tragedi, inte bara för Sverige utan för hela världen. Men det är för tidigt att säga något om anklagelserna, säger president Nelson Mandela. Lördag 28 september. Dirk Coetzee, 51, även han före detta chef för mordkommandorna, går ut offentligt. Jag vet att Craig Williamson och hans agenter planerade och utförde mordet på Palme, sa Coetzee. Dirk Coetzee grundar sina uppgifter på två källor, Ryan Stander och Peter Castleton, båda före detta agenter som först jobbat med Coetzee och därefter åt Craig Williamson, då han skötte avdelning C, inom den hemliga underrättelsetjänsten. Specialiteten inom avdelning C är smutsiga affärer utomlands. Nu blir Eugene de Kock's avslöjanden mer trovärdiga. Coetzee har en oerhörd trovärdighet i det nya Sydafrika. Coetzee grundade dödskommandornas bas Lakplas, han trimmade dödskommandorna, han var regimens lejde mördare nummer ett. Men han hoppade av, långt innan ANC kom till makten och det blev politiskt bekvämt att komma med avslöjanden. Coetzee är nu medlem i ANC. Den förre översten tog Expressen till Daisy Farm samma kväll, gömstället som ersatte Lakplas sen Coetzee avslöjat det. Coetzee sa att Palmemordet planerades där. Den nu fallfärdiga bondgården som varit Craig Williamsons högkvarter, tortyrkammare och fängelse till för 3 år sedan användes alltid då aktioner utomlands planerades. Coetzee och Williamson hatar varandra, det framgår tydligt för dem som träffat båda. Nu ska Coetzee ställas inför rätta. Han har erkänt att han är skyldig till mord. Avrättningen av advokaten, ANC-medlemmen och apartheidmotståndaren Griffith Mexengo 1985. Söndag 29 september. Nu kommer nya uppgifter om Sydafrikaspåret från alla håll. Expressen avslöjar att 2 polismän säger sig ha sett Craig Williamson i Stockholm under mordkvällen. Eventuellt bodde han i ett gästhus för den internationella polisföreningen. Och efter Dirk Coetzee pekar Ryan Stander, 52, som jobbat med Craig Williamson, ut mördaren. Det var Anthony White som höll i vapnet, påstår Stander. White är en hit man, en agent som mördar på beställning, tränad i Seales Scouts som slogs för Rhodesias rasistiska regim innan landet blev Zimbabwe. Seales Scouts var hänsynslösa. Historierna om Vites uppdrag är oändliga, och de finns dokumenterade i böcker av författaren Peter Steff. En charmig man, en kille som jag gärna dricker en öl med på puben, säger författaren. Anthony White själv säger inget om anklagelsen från Ryan Stander, han är på en farm 2 mil utanför Harare i Zimbabwe. En annan av agenterna ur skuggorna är Peter Castleton, 52, en före detta brittisk pilot som för länge sedan dragit sig tillbaka och lever ett liv på Johannesburgs barer. Även han anklagar Craig Williamson för att ligga bakom Palmemordet. Castleton säger dock att mördaren är en europé som nu lever i Turkiet. Kanske talar han om Bertil Wedin, en 56-årig före detta FN-soldat och officer vid armestaben som är känd för sina högerextrema åsikter och flyttade till den turkisk kontrollerade delen av Cypern och sedan lät sig värvas som agent av Craig Williamson. Bertil Wedin misstänktes bland annat för inbrott i ANC-lokaler i London 1982, men frikändes. Palme hatar, ju. Men så extrem vet jag inte, säger Bertil Wedin. I Stockholm kniper Palmegruppen tätt.
Varken hans Ölvebro eller hans ställföreträdare, Lars Jonsson, ger intervjuer. Det är kanske inte så konstigt. Ölvebro vet nämligen ingenting om utvecklingen i Sydafrikaspåret på grund av fjällsemester i Storlien, där det inte går att nå honom. Först på tåget hem, då han får en expressen av konduktören, får spaningsledaren i det olösta statsministermordet information via tidningar. Journalisten Boris Ersson, Luleå, vet desto mer. Han åkte för 2 år sedan omkring i Sydafrika och samlade på sig material om säkerhetstjänsten och skrev därefter en 20-sidig rapport med namn och detaljer om attentatet mot Palme. Det gav han till S-ministern Pierre Schori och justitieminister Laila Freivalds, som skrev brev till Sydafrikas justitieminister. Men Palmegruppen gjorde inget. Inte tillräckligt mycket i alla fall, tycker Boris Ersson, som själv fick stöta på polisen. Nu, däremot, är det många som hör av sig. Media jagar filmaren för att få veta vad som egentligen finns inspelat på hans band. Craig Williamson-intervjun har sänts i tv, men vad finns det mer? Vad står det i rapporten som polisen haft? Måndag 30 september. Om svensk polis förhör mig ska jag berätta allt. Det säger den med namn utpekade Palmemördaren major James Anthony White, 49, när Expressens Torbjörn Selander och Christian Holmén som första journalister hittar och träffar honom i kuststaden Beira, Mosambik, in till Indiska oceanen. Anthony White, som är mycket lik fantombilden, är artig, svarar på frågor och bjuder svenskarna med sig hem. Men en annan sida av honom är soldaten Anthony White. Han som får order och utför dem. 2 av uppdragen var att mörda Lebua Jonathan och Joshua Nkomo, en av gerillaledarna i det dåvarande Rhodesia, som levde i exil i Zambia. Båda attentatsförsöken misslyckades dock. Mord på politiska motståndare var annars terrorförbandet Silas Scouts specialitet. I Stockholm låter justitieminister Laila Freivalds meddela att hon imorgon ska träffa spaningsledningen om Sydafrikaspåret. Tisdag 1 oktober. Kaos på justitiedepartementet efter Freivalds möte. Biträdande riksåklagare Solveig Ribedal sitter bakom en skog av mikrofoner och svarar utan att säga något. En Barrehans Ölvebro knuffar sig fram genom journalisthopen och muttrar att mobiltelefonen inte fungerade under semestern. Chefsåklagare Anders Helin står omringad av reportrar och bara skakar på huvudet. Men i Pretoria sägs det desto mer. Exempelvis är den utpekade Anthony White verkligen mördaren. I Sveriges Television berättar en tidigare agent att Palme sköts av en svensk. Bertil Wedin på Cypern, alltså. Jag var här på Cypern, säger Bertil Wedin om sitt alibi. Nu finns det 2 utpekade gärningsmän i Sydafrikaspåret. Onsdag 2 oktober. I Stockholm träffas åklagarna och Palmegruppen igen och beslutar att skicka utredare till Sydafrika. I Luanda, Angola, medger Craig Williamson för Expressen att han anställt Anthony White i den hemliga organisationen Longreach. Williamson hävdar dock att VT:s enda uppdrag var att fungera som livvakt åt Seychellernas president. I Beira, Mosambik, gör sig Anthony White oanträffbar. Bara i Chirenina, Cypern, görs det intervjuer på löpande band. Svenska journalister ringer till Bertil Wedin för att höra hans version. Efter min död skulle jag utpekas som Palmes mördare och ett mysterium skulle uppstå om, av vem och varför han hade dödats. Torsdag 3 oktober. Fler och fler personer säger sig ha sett superspionen Craig Williamson i Stockholm. Williamsons inställning är att han inte varit i Sverige sedan 1978 eller 1979, men han är 175 cm lång, väger nästan 130 kilo och har kort hals. Kort sagt, den som sett honom, minns honom. Nu träder riksdagens förre vaktmästare Harry Nyberg fram.
Harry Nyberg tror, liksom de två poliserna och en affärsman, att han såg Williamson under mordveckan. Fredag 4 oktober. En detaljerad redogörelse om hur mordet kan ha gått till återges i Expressen. Det är Marie Sandström, journalisten som i Svenska Dagbladet 1987 skrev den initierade artikeln om Sydafrikaspåret, som kontaktat riksåklagaren. Marie Sandström arbetar idag för FNs flyktingkommissariat i Genève och skriver i sitt brev om en grupp om tre personer som ska ha flugit med Luxavia från Johannesburg till Luxemburg, splittrats, möts igen i Munken, kört till Stockholm, deltagit i attentatet och därefter flytt västerut. I Pretoria har en helt annan kupp skett. Tommy Lindström, den för grovt bedrägeri avsatte chefen för rikskriminalen, är nämligen i Sydafrika. Han jobbar för tidningen Aftonbladet och presenterar sig med ett gammalt visitkort från Rikspolisstyrelsen när han träffar advokat Schalk Hugo och bluffar till sig ett samtal med den häktade Ian Dom Kock som inte får ta emot besök av journalister. Schalk Hugo får veta att Tommy, Turbo, inte är polis längre, men Lindström säger: "Jag är fortfarande inblandad i Palmeutredningen." Advokat Hugo låter Tommy Lindström träffa Ian Dom Kock, som inte säger något av värde i intervjun. När den ändå slås upp på fyra sidor i Aftonbladet blir det ett ramaskri. Sveriges ambassadör Bo Heimbeck träffar Sydafrikas justitieminister och meddelar personligen att Lindström inte är polis, utan privatspanare. Advokat Hugo känner sig förd bakom ljuset. Chefsåklagare Antoinette Dom Jager är rasande. I Stockholm säger biträdande riksåklagare Solveig Riberdahl att Tommy Lindström skadat utredningen genom att ställa sina frågor till Ian Dom Kock före Palmegruppen. Riberdahl erinrar Göteborgsposten om att Tommy Lindström riskerar fängelse för att han utgett sig vara polis. Lördag 5 oktober. Nye chefen för rikskriminalen Lars Nylén säger att Tommy Lindströms tilltag måste gås igenom. I Sydafrika säger en person med insyn i polisutredningen mot Ian Dom Kock att han, som fick fart på Sydafrikaspåret igen och som lovat att inom 2 månader namnge dem han hävdar är mördaren, inte har något namn att säga. Söndag 6 oktober. 10 dagar har gått sedan Ian Dom Kock sa om ANC-aktivisterna: "De fick samma död som Olof Palme." Sen det dramatiska uttalandet har 2 personer öppet anklagats för att vara statsministerns baneman, den före detta soldaten och agenten Anthony White och svensken Bertil Wedin. Både White och Wedin nekar. "De var båda hemma", säger de. Till veckan kommer Palmegruppen sent omsider till Sydafrika. Imorgon är Ian Dom Kock tillbaka i högsta domstolen i Pretoria. Kanske leder han, åter, Sydafrikas spåret vidare. Var det nu än slutar. Det här var Expressens egna sammanfattning av de 10 dagar som följde efter att de Kock-bomben briserade i Sydafrika. Som ni nu vet var det mycket avsiktligt gjort av Dom Kock, eftersom regimen lät honom ta hela smällen. Att Expressen inte ens grävde vidare i de bakomliggande motiven till Dom Kocks agerande är tyvärr olyckligt. Men nu fick ni även reda på att Dirk Quetz tog även Expressen till Daisy Farm och berättade vad Palmemordet hade planerats. Precis som han, 2 år tidigare, gjort med Boris Ersson. Ni minns också att journalisten Pau sa att allt som Dirk berättat har stämt. Med de olika fördjupningar vi gjort blir det inte otroligt tydligt i en helhet om vad som hände med Tommy Lindström och hans arbete för Aftonbladet, den socialistiska propagandaskriften, hur han tog sig in till Dom Kock, som sedan inte längre har några namn att ge. Att en Philip Powell ska ha gett honom det, som Philip själv dementerar, trots att Rian har hänvisat Boris till att verifiera uppgifterna med Dom Kock, en kort tid före bomben i Sydafrika. Palmeskenutredningen som inte alls har bråttom att åka ner, hur Bertil Wedin ska målas ut som sydafrikansk agent, trots att han bara har anlitats av Craig i ett enda sammanhang, där han arbetade för regimen och västs räkning. Varför tror ni han kom undan?
Allt är uppenbara belägg för att det locket som lades på Palmemordet och Sydafrika redan under mordnatten aldrig skulle lyftas på. Tänk på villospåren vi tagit upp. Vilka andra personer som under åren som nämns i samband med Sydafrika? Allt är bara villospår när vi har Boris Ashons och Rian Standers uppgifter från 1994 redan, som precis berättar om hur det gick till på Sveavägen 1986. Och vilka som var inblandade. Rian har till och med dokumentation på hur mycket Rand White fick för mordet och vilket konto pengarna har satts in på. I kontexten är det även viktigt att komma ihåg det som senare hände när det gäller Expressens avslöjande av Anthony White som gärningsman. Anthony White stämde alltså svenska tidningar för utpekandet, trots att han självklart inte brydde sig ett dugg om det. Han har redan suttit på förhör i Säpos lokaler efter mordet. Svenska myndigheter har rimligen redan gett honom ett slippa gå i fängelsekort mot hans tystnad. Varför skulle han bry sig om vad som står i svenska tidningar? Det är svenska myndigheter och politiker som har problem med det och hjälper därför Ant att dra detta hela vägen till Europanivå för att tysta svenska tidningars granskning av Palmemordet. Välkommen till den socialdemokratiska ingenjörskonsten att maktfullkomligt kontrollera granskande media i det egna landet. I arvet av den socialdemokratiska diktaturen Sverige, som gick från att bygga ett land via arbetarna till att via media kontrollera Sveriges utrikespolitiska dubbelspel som kostade oss ett olöst statsministermord och ett öppet sår hos den egna befolkningen som man till varje pris, oavsett hur många indragna oskyldiga som drabbas, fortsätter att mörklägga. Ur ett folkbildningsperspektiv är det så viktigt att alla förstår att sanningen har funnits ute hur länge som helst. Den stora fördelen är att vi nu kan lösa upp och avkoda allt som hänt under hela Palmeskenutredningens icke-arbete och hur media har hanterat situationen. Jag vill också att yngre förstår hur journalister trots allt har vid en tidpunkt, trots villospår, försökt att ge en så ordentlig bred granskning och ett engagerat arbete nere i Sydafrika som möjligt. Det är viktigt att förstå att det fanns en tid när sanningen fanns framme. Att det funnits ljusglimtar i mörkläggningen. Som avslutning när det gäller Expressen och tiden för mordet kan alla få se ett nyttigt och förlösande skratt. När vi även redovisar vad Expressen rapporterade att Mårten Palme sagt i samband med Sydafrikaspåret och uppgifterna de lät basuneras ut i världen. Vi läser från Expressen den 30 september 96. Olof Palmes son, Mårten Palme, berättar för Expressen att han inte tror att sydafrikanska spioner ligger bakom mordet. Mårten Palme tror inte på Sydafrikaspåret. Olof Palmes son Mårten tror inte på en sydafrikansk konspiration bakom mordet på hans far. Jag får inte det nya Sydafrikaspåret att gå ihop, säger Mårten Palme till Expressen. Jag tror det nya spåret är fel, helt enkelt. Mårten Palme, 34, har talat helt kort med sin mor Lisbeth Palme om vittnesmålen från Sydafrika. Jag tror inte hon fäster avseende vid de nya uppgifterna, låt vara att motivbilden har en trovärdighet, säger Mårten Palme. Trolig är gärningsmannen. Inom Palmefamiljen håller man fast vid att Christer Pettersson, som pekats ut av Lisbeth Palme vid en omstridd konfrontation, är den troliga gärningsmannen. Mårten Palme betonar att han personligen inte har någon önskan att anklaga och döma en viss person. Det är domstolens sak och inte familjens, menar han. I princip tycker jag förstås att det är bra att folk blir dömda för sina brott. Naturligtvis skulle det vara en lättnad om detta mord klarades upp, säger Mårten Palme och fortsätter. Skulle det vara så att det i Sydafrika planerats ett attentat mot min far, måste dessa agenter givetvis sättas dit för mordförsök. Mårten Palme vill dock förhålla sig skeptisk. En från Sydafrika ledd konspiration stämmer inte överens med den bild av händelseförloppet som framgår av förundersökningen. Mycket har knutits till just Pettersson i utredningen.
Det vore konstigt ifall alla vittnen som sett honom hade tagit fel. Verkar konstruerade. Nu hävdar flera sydafrikanska agenter att det var den sydafrikanska apartheidregimens polis som organiserade mordet på Olof Palme. Jag har fortfarande svårt att få detta med Sydafrika att gå ihop. Att agenterna skulle försöka leja någon i Sverige, exempelvis Pettersson, tycker jag är en äventyrlig teori. De nya avslöjandena verkar konstruerade, säger Mårten Palme. Jag tror att det handlar om uppgifter från desperata personer som nu åtalas för mord och attentat mot ANC och som avslöjar saker för att slippa livstidsfängelse med svarta fångvaktare. De här människorna är rädda för hämnden, säger Mårten Palme till Expressen. Hörde du Olof Palme tala om att han kände sig hotad av den sydafrikanska regimen? Jag har i alla fall inget minne av att han talade om något hot. Men visst pratade han om Sydafrika också hemma. Han hade ju hållit på med Sydafrika-frågan redan som ung studentledare i SFS. Sveriges förenade studentkårer. Mårten menar alltså att Christer Pettersson har större motiv än Sydafrika att mörda hans far. Mårten tycker också att det är osannolikt att Sydafrika skulle ha anlitat Christer Pettersson för att utföra mordet. Han tycker att uppgifterna verkar konstruerade. Att någon desperat slänger ur sig detta för att slippa från de 212 års fängelse han ändå fick. För att slippa svarta fångvaktare. Mårten verkar märkligt nog missat att Olof talade mycket hårt om Sydafrika på folkriksdagen, veckan innan mordet. På riktigt. Hoppas att alla förstår vilka belägg det här är för en ung, indragen och hjärntvättad pojke som blivit helt verklighetsfrånvänd så till den grad att han väljer att uttrycka sig så avslöjande pinsamt. För att även sätta in det i rätt kontext. Det här säger alltså Mårten Palme, som redan på vägen till sjukhuset hellre besöker föräldrarnas hem. Lånar nyckeln av grannen för att ta sig in i lägenheten, trots att hans far ligger skjuten på sjukhuset. Det här är samma Mårten som för sina kompisar redan en vecka innan biobesöket visste att han skulle på bio med föräldrarna på mordkvällen. Det här är samma person som tidningar rapporterade försökte rädda sin egen far vid mordplatsen utan att ens dementera uppgifterna i efterhand. Samma Mårten som mirakulöst under natten bara kommer på att han såg en person utanför möbelaffären trots att han träffat poliser under natten för att identifiera mannen som att vara identisk med den galna österrikaren. Trots att historierna om vem som hämtade Mårten vid föräldrarnas bostad skiljer sig så mycket åt så det absolut inte kan ha hänt. Samma Mårten som sedan tillverkar en fantombild av en man han aldrig ens har sett och sedan bortförklarar i varje nytt utpekande som han gör. Ibland till och med bara baserat på hur säker Holmer är på att det är gärningsmannen. Han väljer och erkänner själv i statsradion hur han kan ändra sitt vittnesmål bara baserat på det. Samma Mårten som kan sitta i en svensk rättegång och räkna upp alla olika personer han har sett likheter med, som inte alls är lika varandra, utan att skämma ögonen ur sig. På senare år har han helt tvättat bort att han ens åkte förbi föräldrarnas hem på natten och var på sjukhuset långt tidigare än han faktiskt var. Det är denne Mårten som tycker Sydafrikaspåret är helt fel. Vet inte om Palmeskinutredningens mörkläggning egentligen kan sammanfattas på ett mycket mer tydligt sätt än med Mårtens pinsamma uttalande i samband med dekopbomben. Det finns ingen förklaring från Mårten som kommer att kunna reparera alla dessa pinsamheter. Hoppas alla förstår vilka sakliga och konkreta belägg för Mårtens tidiga inblandning allt detta är. Ska vi roa oss ytterligare, kan vi läsa vad några andra personer har att säga om Sydafrika-uppgifterna. Vi läser. Politikerna. Utred uppgifterna. Att den sydafrikanska apartheidregimen anklagas för att ligga bakom mordet på Olof Palme engagerar de flesta politiker Expressen talat med. Pierre Schori, S. Vissa uppgifter i mördarbranschen tyder på att man måste undersöka det här ordentligt. Det är intressant,
eftersom uppgifterna kommer från olika håll. Liksom Palme har Schori i perioder levt under allvarliga hot från flera håll. Hoten från apartheidregimen diskuterades vid flera tillfällen. Men vi valde att aldrig gå till polisen. Sten Andersson, S. Att vissa i spaningsledningen fortfarande avfärdar Sydafrikaspåret tycker jag är oerhört nonchalant. Gudrun Schyman, V. Vänsterpartiets Gudrun Schyman låter hälsa via sin pressekreterare att hon anser att de nya uppgifterna om Palmemordet är mycket intressanta. Olof Johansson, C. Bilden som målas upp av medierna är tillräckligt alarmerande för att påkalla snabbaste möjliga agerande, och då talar jag om alla nivåerna inom rättsväsendet, säkerhetstjänsten och den politiska nivån. Jag har för min del aldrig uteslutit internationella spår. Inga-Britt Ahlenius, generaldirektör för Riksrevisionsverket och ledamot i Palmekommissionen. Spåret finns ju med i utredningen. Detta visar att man borde undersöka på vilka grunder polisen fastnade för scenariot att mordet skulle ha utförts av en ensam galning. Det är viktigt att granska de strategiska vägval som gjordes i utredningsarbetet. Behöver jag påminna om att Pierre Schori visste allt om Boris resor till Sydafrika? Det var han som uppmanade Boris att inte utreda mer själv. Nu kanske det inte är så märkligt längre om Schori och övriga inte anmälde några hot från Sydafrika när de spelade på båda sidor, så att säga. Vad säger uttalandet från en socialdemokratisk utrikesminister om Sydafrikaspåret? Svamlet från Schyman och Johansson. Märkligt att Inga-Britt Ahlenius, med sin insikt i det skengranskande kommissionsarbetet, inte har lyft på locket under åren. Hon som var så intresserad av min utredning innan hon helt tystnade och sedan besöker den mörkläggande Palmemordskonferensen nyligen. Och sedan börjar svamla om att teknik ska lösa fallet. Hon hade allt framför sig i så många år. Det tog en person dryga 2 år med rätt kunskap att i ett maskat och begränsat material nysta upp allt. Ryggraden när det gäller korrupta organisationer och andra länder gäller visst bara så länge det inte gäller diktaturen Sverige. Hur pinsamt blir inte det? Ska bli otroligt intressant att höra hennes bortförklaringar framöver. Nu när vi har en mycket bra kontroll på vad som rimligen har hänt och varför, kommer det inte vara några problem att lösa upp alla trådar med vad olika personer rimligen har vetat och inte vetat. Vad de har sagt och inte sagt. Vad de borde gjort, men inte gjort. Det kommer vi att ägna oss mycket åt. Nu kan vi framöver börja avkoda alla de rättsövergrepp som svenska politiker, det svenska rättssystemet och svensk media gjort sig skyldiga till.